Hej allihopa, välkomna till en ny video. Idag kommer vi Elimination Tour. Nu blir det efter igen, men den bryr sig. Så, som sagt, idag är Elimination Tour. Och vi vill att vårt mål är att alla att få mer på gruppen. Och Och om ni var med på video, du får också prata sen. Om du var med på en video, eller ni, bör man inte skriva på YouTube, för det är bara så onödigt, för då är det svårt att skriva ibland med sina buggar, att det inte funkar och sånt. Men ni kan gå och skriva på vår hemsida. Länk finns nog i beskrivningen, eller hur? Minecraft, hardcore, democracy. You decide what happens next. Och bara jobba bakgrund. Så nu börjar det. Så. Oh, bra. Nu startar spelet då. Det här är okej. Nice. Nu ska vi köra en obby här. En obby här som är ganska svår. Hur? Så kör vi. Men vad heter det? Jag glöm inte att prenumerera. Glöm inte att prenumerera och likea, som antagligen sagt, men nu ska vi köra, eller hur? Ja. Så det här tycker jag är väldigt svårt, för vet du, Nobby? Jag spettar innan. Så. Ni ser att den är ganska svår. Kolla, nu är början och den är helt omöjlig. 3, 2, 1. Det ser ut enkelt, fast den skakar. Och jag får inte hålla på micken. Men det händer idag, så jag får in efter. Men vem bryr sig? Jag började bara hålla i micken. Håll det bara inte i micken. Första gången förlorar jag. Så, ja. Nu ska vi i alla fall gå den här som är ganska svår. Och hopp. Undrar som vinner. Men jag tror inte någon kommer vinna det här. I alla fall i alla fall, nu. Det här är ett allvarligt. Det är det svårt obbyn jag har gjort. Vi har skapat tävlingsspel. Vi har spelat massa tävlingsspel, men det är bara så här. Det är bara svår obby. Riktigt svår. Så ja. Och det här läget har kommit. Tror jag. Här går det så långsamt och så sakta. Oj, där.
Jag var så dålig. Jag blev så dålig. Så dålig. Så dålig. Så. Ja. Den här, det här är ganska tråkigt spelen efter. Så. Jag är inte jättesäker på en röst kommer hela vägen. I alla fall. Så nu fortsätter vi. Okej. Okay. Tycker du den är svår? Jag tycker att den är svår. Ja, jag med. Ja, ni ser. Och det här. Nu låter 20 minuter. Som inte var så roligt. Så. What the? Hon vann. Hon vann. På slutet. Ja. Jättemångsigt. Jag tror inte så skrev hon. Jag tror inte det. Skrev hon. Så. Ja. Så. Okej. Nu ska vi i alla fall byta. Ni ska rösta som jag hatar med det här spelet. Man ska bara behöva bli röstad. Riktigt tråkigt. Och. Oh, nej. Där. Du blev inte utryckad någon gång, va? Du kommer väl inte bli utryckad, tror jag. Mm. Så. Det är 20. Okej. Okay. Jag hatar vad det nu kallas. Eliminerad, röstad. Något sånt. Jag hatar verkligen det, allvarligt. Så. Jag hatar verkligen det. Så. Så nu ska vi, den här personen, vill inte åka iväg. Jag kommer nog vinna det här. För jag vet, men jag vet ju inte ändå. Men, hej då. Det skulle inte bli 3, 2, 1. Varför går jag fel håll? Paketten är rätt av ordning. Och där tog jag den. Så har jag botten. Där har jag spritt ut eld. Antagligen. Och gaserna. Nu vet jag, hittar jag inte min platta här bara. Men den var ju där. Och nu är det så svårt. Så svårt verkligen. Allvarligt. Vad ska jag ta? Jag tar nog den där blåa. Bra. Så, nu ska vi gå in här. Och bara hämta toppar, fast jag tog.
För att jag tog den här som inte jag känner igen någonstans. Jag bara tog den för att jag visste. Och ja. För er. Jag ska ta toppen där, men jag ska toppen där. Där och nu tar jag med den här. Så. Och nu är det bara att vänta. Oj, shit. Vilken ordning. Det där kommer inte gå så bra. Shit. I alla fall. Så glöm inte gå med i Robux-grupp och skriva saker när vi, ja. Glöm inte skriva kommentarer. Nej. Hör av dig på vår hemsida. Så ja. Glöm bara inte det. Och nu är det nästa spel. Och most people are shocked one day find out who bad an electric cane I am. Det här fick jag ingenting. Jag har aldrig spelat schack, men ändå. Jo, någon gång kanske lite. Jag är så dålig. Men här. Där. Och nu kommer en bugg. Så jag ska ramla ner. Det här var helt. Tack. Men det var lite omöjligt. Och ja. Det här hände direkt när det började bugga lite. Men bra. Har hon varit igen? Är det min igen? En gång när jag körde vann en kraft alla rundor. Det var så tråkigt, men ja. Så. Hejdå allihopa. Tack för ni har kolla på dagens video. Glöm inte att like och prenumerera. Och slå på ringklockan så ni känner inte något mer. Så.